Hej, det här är Niklas Folkegård på kursen 3D-modellering och animation i open source-miljö. Jag är också författare till boken 3D-grafik med Blender. Och jag lägger en länk till boken i videons beskrivning. Det här är en genomgång av kapitel 11 i boken där vi tittar på hur noder fungerar. När vi börjar arbeta med rendering, då kommer vi ganska snart att hamna i en nodbaserad arbetsmiljö. Blender använder noder i material och compositing. Och även i modifiern Geometry Nodes, men den går vi inte igenom i boken. I den här videon går jag igenom vad noder är och hur vi använder dem. Jag rekommenderar att du aktiverar en extension eller add-on som heter Node Wrangler. Node Wrangler ingår i Blenders standardinstallation och den innehåller fler verktyg för att arbeta med noder. Du kan aktivera Node Wrangler i Preferences-fönstret och du kan läsa mer om hur du gör det i bokens kapitel om inställningar. Instruktionerna i mina videor utgår ifrån att Node Wrangler är aktiverat. När du har Node Wrangler aktiverat, då ser du det genom att om du öppnar egenskapslisten i ett nodbaserat fönster så ser du Node Wranglers funktionsflik. Och du kan också hålla musen över ett nodbaserat fönster och trycka Shift-W för att få upp Node Wranglers egen meny. Noderna, de ska läsas från vänster till höger. Prickarna på nodens kanter, de kallas för sockets. På den vänstra kanten kallas de input sockets och på den högra kallas de output sockets. Färgen på en socket anger vilken värdetyp den vill ha eller lämnar ifrån sig. Sockets som har samma färg, de kan ge och ta data utan att värdet ändras mellan noderna. Om du kopplar ihop noder med olika färg, då måste Blender konvertera värdet från output så att det fungerar för input. En grå socket betyder att det handlar om ett enstaka siffervärde. En blå socket betyder att det handlar om en vektor med tre värden i x, y och z. En gul socket betyder att det är en vektor med tre värden i r, g och b. Och en grön socket betyder att det är en shader. Vi arbetar med noder i bland annat compositor-fönstret, shader-editorn och geometry-node-editorn. Och vi kan navigera och transformera i de här fönstren som vanligt. Men eftersom vi befinner oss i en tvådimensionell miljö så använder vi enbart x och y som koordinataxlar. Och du kan läsa mer om navigering i bokens kapitel om navigering. Och du kan läsa mer om transformationer i kapitlet om transformationer. För att lägga till en nod kan du trycka Shift A och då får du upp menyn med nodtyper. Och vet du namnet på nodtypen då kan du klicka på förstoringsglaset. Eller så börjar du bara skriva namnet på den nod som du söker. Du kan ta bort markerade noder med Delete-knappen eller X och du kan ta bort alla oanvända noder genom att trycka Alt X. När vi lägger till noder då skapar vi nodnätverk eller nodträd och för att noderna ska ge något resultat då måste trädet sluta i en output-nod. Du kan förhandsgranska noderna genom att koppla dem till en viewer-nod. Till exempel så kan du använda viewer-noden i compositor-fönstret för att granska compositing-resultatet utan att behöva göra en hel rendering. För att förhandsgranska en nod kan du hålla in Ctrl och Shift och klicka med vänster musknapp på den. Du kan stänga av en nod tillfälligtvis genom att markera den och trycka M. Och du kan också visa viewer-nodens resultat som bakgrund i compositor-fönstret genom att aktivera backdrop-funktionen. Materialnoder använder inte viewer-noder, men om du håller in Shift och Ctrl och vänsterklickar på en nod i materialets nodnätverk kopplas en förhandsgranskning av trädets resultat vid den punkten till materialets output-nod. Du kan koppla ihop noder genom att dra från en output-socket på den ena noden till en input-socket på den andra, eller tvärtom. Eftersom socketprickarna är så små så är det ofta smidigare att koppla ihop noderna genom att hålla in Alt och dra med höger musknapp mellan noderna. Då får du en automatisk sammankoppling av de första passande värdena. Du kan också markera två noder och trycka F. Och om du drar med vänster musknapp från en socket och släpper musen, då aktiveras en sökning där du kan söka efter en nodtyp som skapas i andra änden av den här kopplingen. Du kan också dra med Alt och Shift och höger musknapp mellan noderna. Och då får du upp en meny med de sockets som du kan välja mellan. Du kan koppla in en nod mellan två sammankopplade noder genom att dra den över kopplingen. Och när
kopplingen byter färg. Då släpper du noden och då blir den inkopplad. Du kan koppla loss noder genom att dra bort kopplingen. Det kan vara svårt att träffa rätt när vi ska dra bort den där kopplingen, och ibland är det smidigare att bara skära av kopplingen. Och då håller du in kontroll och så drar du med höger musknapp över kopplingen. Du kan också ta bort en inkopplad nod men behålla kopplingarna till noderna runt om genom att hålla in Alt och dra med vänster musknapp över den här noden. Och du kan också markera en nod och trycka Ctrl X. Då försvinner noden och kopplingarna görs mellan de omkringliggande noderna. När vi håller på med nodträd ett tag, då blir de ofta ganska omfattande. Och då finns det några metoder för att organisera de här noderna så att det blir enklare att arbeta med dem. Till att börja med så har varje nod en titelrad. Och titeln, den brukar bara sättas till namnet på nodtypen. Men ofta är det bra att ge noden en titel som säger någonting om hur noden används i det aktuella nodträdet. Och du kan ändra titeln genom att markera noden och trycka F2. Kopplingarna mellan noder, de görs ju automatiskt av Blender. Och ibland kan de hamna bakom noder och göra nodträdet svårt att följa. Då kan vi lägga in Reroute-noden. Det är en liten prick och den är bara en knutpunkt för kopplingar. Den kan vi använda för att göra nodträdet lättare att läsa av och bestämma var de här trådarna ska gå. Vi kan också samla ihop noder som hör ihop i en ram, en så kallad frame-nod. Och för att göra en frame-nod så markerar du de noder du vill ha i den här ramen och så trycker du Shift-P. Och noder som du drar och släpper över ramen kommer också att höra till den ramen. När du har ramat in ett gäng noder så kan du flytta hela gruppen genom att flytta på ramen. Och det går också att gruppera noder i nodgrupper. Och en nodgrupp, den ser ut och fungerar som en vanlig nod med sockets för input och output. Skillnaden är då att den här noden som är en nodgrupp, den i sig innehåller andra noder som du kan redigera. Och har du några noder som du vill koppla ihop i en grupp, då kan du markera dem och sen trycker du Ctrl G. Då skapas den här nodgruppen och då får du särskilda noder för input och output. Och då blir det lite som med 3D-objekt när vi var inne i edit mode. Då är det lite samma sak här, att nu är vi inne i edit mode för den här nodgruppen. Då kan vi flytta runt på noderna, koppla runt dem och ändra hur de fungerar. Och vill vi sen komma ut ur den här nodgruppen och se resten av nodträdet, då trycker vi tab. Och då ser vi alla de andra noderna. Och vill vi sen gå in och redigera en nodgrupp inuti, då markerar vi den och trycker tab där också. Och nodgrupper som vi har skapat, de kan vi återanvända i nodträdet. Då hittar vi de här nodgrupperna under Groups i nodmenyn. Det var det. Tack och hej!